Otroligt, idag är dagen vi ska splasha coinsen. Vi hade R9, vi sålde R9 och nu ska vi köpa nya spelare. Vilka blir det? Ja, det får ni helt enkelt se. Prenumerera, allt det där, det fixar ni. Och sen check in Gast också, länk i beskrivningen. 10% rabatt, det är min länk. Det fixar ni också. Som ni ser där uppe så har vi 6 miljoner coins att spendera. Som bara ligger där och jäser. Som vi kommer att spendera. Den första spelaren jag tänker köpa faktiskt. Som jag inte har testat i år. Vet du vad? För mig handlar det om att ha kul. Och jag vill testa Ramirez. Vet du vad? Ramirez. Välkommen gosse. Det är enkel matematik. Oj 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 fint. Till er OGs. Alltså vi spelade med det här kortet när han var ett guldkort i FIFA då. Ja, ni var kanske inte ens påtänkta. Jag vet inte. Men nu är han här. Välkommen. Nästa kort är ett kort jag har velat testa länge. Futre. Välkommen till klubben gosse. Vet du vad? Det här kortet ser faktiskt väldigt väldigt svettigt ut om jag ska vara ärlig. Alltså han har 4-star skill moves, high low work rates, väldigt snabb, väldigt teknisk. Och kantspelet i åren är ju fasiken det viktigaste. Så att ha en rapp bra ytter, det är key. Det är key, så välkommen. Mbappé, jag anser inte att det är ett roligt kort såvida han inte fått flashbackkort eller ja, ett snabbt kort, ett svettigt kort, ett flashbackkort. Då hade kanske Mbappé blivit rolig med hans guldkort. Över 3 miljoner coins, det blir ingenting. Så vi tar och säger välkommen till Cruyff. Oj, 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 vi måste ha in denna nissen, vi måste. Kan köpa Mbappé som sagt, men alltså jag vill inte spela med Mbappé för jag tycker det är ett tråkigt kort. Cruyff däremot, 5-star, 5-star. Ser otrolig ut, dribblingarna, skottet, snabbheten, 5-star, 5-star, high low, aj. För grejen är, vill man ha en bra anfallare och det inte är Mbappé, då är Cruyff näst på tur. Sen kanske Pelé, och sen R9, och sen Ham kanske. Det är de som finns. Det här är mycket coins, nästan 4 miljoner och vi har inga coins kvar, nästan. Så välkommen, där har vi han alltså, Cruyff, välkommen. Vi har 600k kvar. Aj, aj, aj. 6 miljoner coins splashade bara så där. Så laget ni kommer att få se nu är helt och hållet i min smak. Visst, där kanske är någon spelare som ni tänker så är du borde ersätta. Jag vill faktiskt testa roliga kort i år. Och det vill jag alltid göra. För jag vill försöka ha så roligt på spelet som möjligt. Vet du vad? Anfallaren? Målvakten Alisson. Packa honom nu i veckan och ja, jag har faktiskt inte spelat med honom ännu. Ederson har jag kört med tidigare, som Alisson är ett problem för oss så byter vi bara ut honom mot Ederson, för att Ederson har varit bra för mig. Första mittbacken är Edo Militao. Alltså, om jag ska vara helt ärlig, jag gillar Varan mer än Edo Militao eftersom att han besitter den här traiten. Och denna traiten är så OP i år, för den, ja, alltså det, ja, men när han väl står upp på benen och försvarar, då är det ett helvete att möta honom. Men jag har pendlat lite fram och tillbaka mellan Varan och Edo Militao. Och alltså, ni får inte ta mig fel här, men Edo Militao är sinnesfullt bra också. Vår andra mittback är SBC:n. Alltså jag älskar det här kortet. Det är den bästa SBC:n jag faktiskt har gjort någonsin, tror jag. Alltså på riktigt. Just eftersom att han levererar. Alltså jag har gjort många SBC:er, tro mig. Och oftast när jag gör en SBC så är det typ en rolig SBC. Kanske inte ett metakort och sådär. Det bryr man inte om. Men Blanc, jag vet inte. Som ni vet så har jag haft Ribéry. Väldigt många spelare i år som är OPR från Frankrike. Och jag kände att en mittback behövde jag också. Så att Blanc var helt rätt. Och jag hade hört att han var riktigt, riktigt bra. Det kändes dock som att när folk väl började göra SBC:n så började de märka hur pass råttigt det här kortet är. Jag skulle nog säga att detta är den bästa mittbacken på spelet, faktiskt. Och ni som har gjort honom, ni vet hur bra han är. Ett riktigt svin. Våran högerback, Kyle Walker. Alltså Kyle Walker, jag måste ha honom. Bäst på spelet, proffsen använder honom. Ja, inte mer att säga. Våran vänsterback är Beasley. Och nu tänker ni så här, va? Varför är du Beasley? Han är inte ens bra. Vissa av er kanske tycker han är bra, för mig är han hur bra som helst. Jag springer väldigt mycket med mina ytterbackar, tar löpningar med dem. Beasley för mig har växt i mina ögon. Han är suveränt bra. Han har väldigt fina dribblingar också, vilket underlättar när man springer på kanten med honom in i straffområdet och sen bara slår cutbackspassningar. Alltså. Och en CDM då? Ja, vem är det? Ja, det är ju Ramirez som vi precis har köpt in. Jag har inte testat honom. Vi ska testa honom. Kan inte säga så mycket mer. Vår första CM är Mairi. Jag har spelat med hennes guldkort tidigare. Tyckte var suveränt bra. Hon kommer spela i en 4-3-2-1-formation. Så hon kommer vara den här mittfältaren som är lite
playmaker. Och jag gör ju evolution på henne nu som ni ser. Hon är inte färdig ännu, men vi håller på att grinda för det as we speak. Bara det här kortet som det är nu är riktigt, riktigt bra. Hon kommer bli 87 rated tror jag. 5 star skills, bra dribblingar, bra passningar, kan försvara. Jag vet att alla kör Lorente, men jag vill inte köra Lorente. Alldeles för mainstream, alla gör honom. Vad finns det för roligt med det då? Okej, så vår sista CM är Puteas. Vet du vad, jag packade henne alltså. Herregud, i ett player pick, riktigt, riktigt bra. Men det var inte så nice för att jag hade inte koll på det här kortet. Jag visste inte att hon var bäst på spelet, att hon hade 5 star, 5 star. Vet du vad, jag har spelat några matcher med henne, hon är sjukt bra. Riktigt, riktigt bra. Ribéry, ja, jag bitar er lite, han är här för att stanna alltså. Oj, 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 vi kommer göra fler avsnitt och episoder och sånt där på, ja, Ribéry's Road to Glory om man ser det så, men... Alltså Ribéry, oj oj oj. Han är så bra i en 4-3-2-1 på högerkant eller vänsterkant. Spelar ingen roll. High low, 5-5. Han spelar högerytter för mig. Och dessa statsen är typ bara i Foot Champs också. För jag spelar inte Division Rivals. 1,600,000 coins. Värt varenda coin. Har ni råd med Ribéry, köp honom, testa honom. Ni kommer inte ångra er. Våran högerytter, Futre. Inte testat honom, vill testa honom som jag sa. Ni så när jag köpte honom ju. Och ja, det blir intressant att se hur de kommer lira på kanterna. Våran centerforward Cruyff är här. Titta på det här laget. Vi har 600,000 coins att spendera utöver det här. I mina ögon just för tillfället så finns det inte mycket förbättringar att göra. Vi får ta och testa de här nya spelarna, Ramirez och Futre. Visst, jag skulle vilja ha in en Zidane också eller något sånt där. Allt det här från R9 var det. Och vet du vad, då kan jag säga så mycket som så här att jag tar hellre det här alla dagar i veckan. Ett monsterlag istället för R9. Och detta är ungefär samma pris ändå än så. Men vad jag också gillar nu är att jag spenderar typ alla mina coins. Jag har 600k kvar. För att nu har jag faktiskt någonting att grinda för. Spela Weekend League och göra det här laget ännu bättre. Bänken våran är inte att leka med heller. Vi har en... Alltså, allting är ju untradeable. Det är det som är sjukt. Vi kör Ribéry vänster, Cruyff på anfallet och Futre på högerytan. Futre är också vänsterfotad, vilket faktiskt är riktigt nice. Futre har 97 penalties. Alltså, statsen här nu. Första matchen i Weekend League. Inte jättebra, va? Yes. Bra blank. Futre. Han har första week foot, det glömmer man bort. Och Alisson. Futre. Finesse shot. Aj. Jag älskar ju vänsterfotade högerytterna. Synd han inte har finesse shot treat, då hade det varit en dröm alltså. De måste ta in Robben igen alltså. Jag gör det för mycket. Jag vill för mycket. 0-0. Okej, vi kommer göra 3 mål den här halvleken, jag vet. Bra, Petias, kom igen. Ja. 99 finishing. Jajamensan, där är den. Kanon! Cruyff! Johan Cruyff! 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 99 finishing. 99. Bra. Kom igen, Ribéry. Ja, då har jag Cruyff igen. Futre. Det är straff. Det är straff och det är Futre. Var sätter vi den? Kolla, det är enkelt mål. Så enkelt mål. Vilken straff också. Alltså. Han ska lämna. Det är inte mycket att göra. 10 minuter i andra halvleken och så var det... Och det här är en bra futra. Alltså. Det kommer bli mål. Titta nu. Vad fint. I'm just here to fuck somebody's wife. Alltså Cruyff, han ska göra det igen. Det är klart han ska. Han så. Man så tydligt på huvudet faktiskt. Kom igen, Ribéry. Vad dåliga nickar alltså. Bra hörnor, dåliga nickar. Jag fattar inte vad som har hänt. För många hörnor alltså. Det gillar vi. Okej, nu ska vi testa att slå den lite där. Titta nu, den blir mål. Nu ska ni få se. Pro tip. Titta nu. Amen. Alltså, har de patchat nickarna? Ska jag ha gjort typ 3 nickmål redan? Futre. Mål. Han är... Yes. Bra blank. Kolla kanten. Där är jag. Cruyff. Vad snabb han är. Yes. Jajamän. Han är fin. Han är riktigt god. Bra. Nu är det mål.
Nu ska det vara mål. Jajamän. Han flyttar målvakten. Vi bara väntar ut honom. Korrekt! Ja, men det känns mycket lättare alltså. Allting känns så mycket lättare. Om man har så bra spelare överallt. Bra Ramirez. Alltså Ramirez är riktigt bra också. Jag gillar honom starkt. Åh, vad bra Ramirez. Kom igen. Åh, bra Mairi. Kom igen. Nej, vi flyttar målvakten alltså. Putre. Så ja, baby. Snyggt. Cruyff. Ramirez. Mål. Ah, dåligt av Ribéry. Bra Ramirez. Oh. Läst. Så läst. Kom igen Ramirez. Testa hans pace också. Tre. Mål. Ja då! Futra, han är så fin! Han är så fin! Troligt. Ta det förbi blank, det går inte. Vad är det då? Hallå? Ja, det här är ett skitmål alltså. Vi flyttar. Åh, vad tråkigt. Titta vilket BS-mål alltså. Jag sa vi ska försöka att inte släppa in någonting, men det går tydligen inte bättre spelet oavsett hur mycket man än försöker. 3-1! Så fint, Cruyff. Åh. Åh, Mairi! Aj, aj, aj. Åh, vi flyttar som en gud! Det blir inget. Obviously. In minder dan geen tijd uitgegroeid tot een volwaardig international. Rens de Brink stuurt daar Kroll op links weg. Dan komt de voorzitter en Kruijf is goed in de goal! Heelt! Balloombas! Kruijf. Ah, det är löjligt. Finish him! Spelar ingen roll vilken fot jag skjuter eller var jag skjuter. 3-0, 10 minuter. Ah, vad dåligt. Det är så dåligt försvar. Puttre. Ah, det är så bra spel med. Oh. Fuck! Aj. Kom, Mairi är bra alltså. Kolla den här passen. Amen. Åh, oh, han räddar den. Han vet vad jag gör, eller? Jag tror det. Not good. Åh, oh, det där är surligt. Ribéry, alltså. Ribéry, alltså. Ja, det är dags igen. Nej, men. Det är bara chippa. Jag tror till och med han har chipshot trait. Och det märks. Så igen. Åh, kolla på det här. Kolla på det här. Vad är det här för fusk? Så bra. Kutia ser också överallt. Vet du vad jag vill testa att finess? Nej. Synd att inte ha typ finess shot trait. Jag skulle vilja ha en spelare som har lite roligare traits. Faktiskt. Ha. Ramirez. Alisson har gjort det bra än så länge måste jag säga. Ramirez med. Kolla här. Alltså det här kortet är riktigt sjukt. Han lyckas och han har egen body type med. Han är snygg. Right, Alisson Puyol. Oh yes. Får jag ingen fördel? Okej. Det där är sjukt. Det där är faktiskt helt sjukt att inte jag får fördel där. Åh. Åh. Om inte denna sitter nu. Hans Puyol måste bli utvisad va? Men. Ja då. Bra. Ramirez. Åh yes. Kom igen. Ja, jag borde passat. Jag borde passat. Futre kom precis in. Vilken räddning. Alisson har varit riktigt, riktigt bra. Riktigt bra. Den är bra. Hur? Alltså, de sitter till 200% alltid annars. De gör inte det nu. Öppet mål. Literally. Går inte nicka längre. Borde slå mer passningar i luften, alltså. Så bra.
Ja, oh, yes. Så ja. Så yes. Gött. Det är så fint. Det är så fint. Ska han också lämna det? Quits galore. Det är där ja. Där. Ja, oh, där får du inte missa. Koif, vilket mål. Så fint. Åh. Oh. Åh. Oh. Den tar vi, den tar vi. Tack för att han har Five Star Weakfoot också. Och Five Star Skills. Om man gillar sig på plats. Amen. Koif. Åh. Oh. Åh, oh, yes. Åh, oh. Oh. Herregud, lämna. Alltså, har alla matcher varit quits? Har alla matcher varit quits? Quits, jag tror nästan det. Alltså, herregud, det här laget skojar man inte om. De spelar så bra, så bra. Alltså, egentligen det enda jag känner som skulle kanske behöva uppgraderas, det är väl Mairi, men visserligen så kommer hon bli uppgraderad. Väldigt snabbt, allting går väldigt fort och det är väldigt skoj med. Alltså, Cruyff. 10 mål, en assist på 5 matcher. Futre var nice också, det var ibland han gjorde bort sig och sånt. Men vet du vad, väldigt kul kort. Ramirez, otroligt bra. Poteas, otroligt bra. Mairi var så riktigt, riktigt bra. Detta var skitkul, ni får ta och kommentera här nedanför vem ni skulle vilja se mig köpa härnäst. Hur ska vi uppgradera laget och så vidare. Vi kommer visserligen köra Weekend League för rewards och sånt varje vecka, så det kommer bli otroligt. Med tanke på packlocken på detta kontot så skulle det inte förvåna mig om det här laget ser otroligt mycket bättre ut. Alltså redan inom snar framtid. Så vet du vad? Puss på dig. Sköt om dig. Hej! See!